Hörru du! I det här landet så håller man för munnen när man nyser. Föreningen för oss som haft huvudet på sned så länge att de blivit grå i håret. Alexander kommer ju aldrig att kunna lära sig läsa. Ja, det här med mobbningen i skolan har ju blivit allvarligt. Du ska vara lite vegansk också. Men vad svin. Det handlar om vad jag vill fokusera på. Tänker jag fel? Jag vill tro på livslusten. Det kommer bli så bra. Holmberg! Holmberg! Vem fan tror du att du är? Avbryt!